Innan mitten med legenden lagar sista frukosten. Tycker du inte alls kul, eller? Jo, nu börjar den här videon helt i fel ordning. Kolla, här står resväskorna packade. Mamma och pappa ska precis åka hem. Och eftersom vi har haft familjemys nu de här dagarna så har det inte blivit någon riktigt röd tråd på den här videon. Kanske jag vet inte vad jag filmat. Ska mormor och morfar åka nu? Det gick allt för fort. Men vi har haft det bra. Ni ska få se vad vi har för oss i alla fall. Ja, kom igen då. Ja, kom igen då. Hon står verkligen upp på knäna. Ja, duktig tjej. Ja, kom igen, duktig tjej. Det ser ut att bli ganska fint väder idag, hörni. Jag vill åka. Det är kris, Solveig, snus och kaffe. Oj, pappa. Oj, vad är det? Du ser inte ut en glas. Den har börjat växa i. Åh, jävlar, du ska stoppa i den i rötter då. Eller i glas. Jävlar, vad coolt. Jag kan planta i bilen. Morgon. Här står jag i lite lägenhet i Coralejo och gör frukost. Mamma och babe har varit ute med dagsen och varit på butiken och köpt lite mer ägg och juice. Jag bad mamma vlogga lite. Det gjorde du bra, mamma. Idag är ingen vanlig dag, för den här lilla loppan fyller 7 månader. Ja! 7 månader! Det gick så jävla fort, eller? Ja, vad hände? Alltså, snart är hon 1 år. Det är så sjukt mysigt att ha mamma och pappa här. Mormor och morfar. Dock så var Solveig lite blyg i början. Och det är så hemskt för att det är 2 personer som älskar Solveig lika mycket som vi älskar henne. Och så har vi tagit ifrån henne relationen med dem. Så att hon blev blyg. Det var tufft. Men nu går det bättre. Ja, det var typ bara första dagen egentligen. Du är så sjukt med henne för att hon har aldrig varit det riktigt innan. Det har liksom kommit nu. Ja. Men det är så med du har ett löv här. Men det är lite som nya grejer, det kommer ju bara. De har redan varit här nu och hängt i... Typ 4-5 dagar eller? Och jag har världens galnaste, coolaste föräldrar. De har testat surfa med oss. Nu ska morfar och farsan ut och surfa ihop. Oj, vad fan har jag kommit på det. Oj, vad det vattnet är sjukt. Det är inga bra condition. Men det är bättre än flat. Kan man vart du tatuerat sig? Handen, det var läskigt.
Och vi har bara mys nu käkat i flera dagar. Gott. Vi hyrde faktiskt en annan lägenhet först i Costa Calma. Så vi tänkte, ah, Costa Calma, kul att se något nytt typ. Men det var det konstigaste stället någonsin. Det har fått väldigt hög rating. Men det enda som fanns där var stora hotellkomplex. Det fanns ingen, vi tänkte, ah, lite mysig stad med det. Det fanns ingen stad, det fanns inga butiker, det fanns inga restauranger. Det var en restaurang i hela stan. Inte. Jättekonstigt. Så vi, det var jättefint boende ändå, det var väldigt så all right. Men vi kände bara, nej, vi bokar Coralejo. Det är vårt favoritställe, här har mamma varit innan också. Så nu har vi typ en perfekt lägenhet här i Coralejo faktiskt. Solen går upp här och ner här, så man har liksom soltimmarna på balkongen. Lamanderia och tatueringsstudio här nere. Ja, men allt finns. Jag tror det. Oj. Vi ska gå och möta mormor och morfar på sanden nu, för att de... Jag behöver bada. De sprang dit medan solen såg. Solen kommer hit mer och mer. Första gången ever Solna sitter i en liten stol. Vi har också beställt in grillad kyckling, osaltad och potatis till henne osaltad. Thank you. Va? Vad kul! Äta ute du också! Gud vad spännande! Ja. Och vi tog bira. Jag smakar på frysen, Martin. Wow, älskling! Idag för första gången så får hon restaurangmat. Hon har dött i sig hur mycket som helst. Och det är så skönt bara att veta på morgonen att man inte behöver laga mat och ta med sig till henne. Är det 7 månader nu och kan sitta på restaurang själv och äta? Ja. Vi tänkte splitta lite på oss. Vi girls drar och hoppar lite. Boysen drar hem och kör en gubbakvart med dogsen. Det har faktiskt funkat jättebra att ha dem ensamma i lägenheten. Vi har ju dem på cam. Och de har blivit lite mer hemmastadgade där nu. Och det är inte lika varmt i lägenheten som i bussen. Så det var så himla skönt idag att vara hundfri. Det är ju vi aldrig. Slippa ha koll på andra hundar och vart vi får sätta oss och sådär. Svinar. Vi är verkligen på semester. Semester. Du får kolla finns åt mig då. Oj, det måste vi ha. Kolla de här topparna. Jag blev så trött när vi var ute på stan innan. Och hade inte mamma och pappa varit här hade jag lätt lagt mig och sovit en halvtimme. Men nu vill man bara utnyttja varje sekund och mysa. Vi ska snart ut och äta i alla fall. Oj, vad snett den står. Tänkte stor, jag ska få äta lite ägg och morot och potatis. Eller kan jag göra potatismos separat och så morotar. Plast. Åh, oh, jävlar. Wow. Plastik och... Kom igen, Mitter. Kom igen. Nej, det här går. Nej, det går inte. Jag lånar Babes julklapp. Kolla här, vad cool den är. Best dad ever. Och så är det Solveig. Så jävla satt. The whole gang. Mysigaste lilla stället med live trumpet här bakom.
man beställer in massa smårätter. Så det är typ lite tapas, vegetables, pins, cigars. Vi är gamla nu, småbarnsföräldrar. Klockan är 9 och vi ska gå och lägga oss. Oj, vi matchar idag, älskling. Ja, det är lösigt. Så hårt det. Kom igen. Jag har sovit typ 10 timmar i natt. Jag är en helt ny person. Första jag sovit natten, jättebra också. Någonsin också Solveig inte har ammat på natten. Jag vet inte. Jag är så pigg. Grejen är den här sängen. Vi är ju inte vana vid att ha öppna kanter på sidorna. Vi har ju bara öppet här i fötterna. Ibland när jag ammar henne så somnar vi. Så jag har varit livrädd att amma henne på en kant. Så hon har legat. Vet inte varför, men på det här längen, typ 3 nätter i rad nu, och sovit. Vilket har gett oss minimalt lite plats att sova på. Men i natt, nu, den senaste 3 gånger när jag vaknat, jag känner mig helt utvilad och bara... Som en ny person, jag är som en ny person. Hej Boo, hungrig, frukost, ja. Oj, så gott. Man kan väl dela... Du har delat den? Jag tog min hand. Ja, men en sån här kan man väl också dela om man tar den. Ja, det kan man. Bra jobbat. Du vill ju köra en foil. Ja, Icke får ju typ köra en sån här så han inte faller på sidorna. Hans balans på surfbrädan var ju lite vinglig. Du är lite nervös nu. Du är pillig. Ja, nej men det hade varit jävligt kul. Men vi får se. Ovana att ligga vid barnfamiljestranden. Mm. Det är så helt flat. Det är inga waves. Det är bara barnfamiljer överallt. Det är tyst. Det känns som att vi är lite på semester nu. Mm. Man känner så här solkrämsdoft. När man bor utomlands och lever utomlands, då lägger man inte sig så ofta på sandet här. Det är himla mysigt. Men det känns verkligen som att man är på semester. Går ut och äter. Jag är lite rastlös. Är det? Ja. Vi var ju och frågade där borta med windsurf. De hyr inte ut till beginners. Just för att jag tror att folk bara kan åka rätt ut i havet med vindarna. Och paja grejer säkert. Ja, men det får man betala själv. Så det är nog mer att de behöver rädda folk som inte vet hur man gör typ. Tänker sånt, jag. Sånt. Sorry, mamma. Det känns inte jag kör på något när jag kör ner. Kör den lite länge hit först va? Så. Och sen så... De är för små ändå så de kan töjas lite. Vad tror du om det? Det måste ju funka. Plopp! Mm. Vad är det för liten tjej? Vad ska du få äta idag då? Ska vi läsa menyn? Ska du peka vad du ska käka då? Det är... Tomatsoppa! Ni vet, Uffe blir ju väldigt, väldigt stressad av många situationer vi hittar på hela tiden när vi byter en spot, ny omgivning, nya hundar och så vidare. Så mamma och pappa erbjöd sig faktiskt att flyga hem med Uffe så han skulle få mer struktur, bo på samma spot, mer lugn och ro. Och sen har Rescuen som jag adopterade från har erbjudit sig att ta emot Uffe och träna honom i typ 1-2 veckor. Ta reda på vad det är som stressar honom, hans triggers, så att vi ska få lite hjälp. Men det blir nog mer stressigt för Uffe att åka hem fram och tillbaka än vad det är att stanna här.
Men när vi kommer hem i vår sen, då ska han fortfarande påka på bootcamp och bli tränad. Få hjälp. Få hjälp helt enkelt. Han har nog blivit ännu mer stressad faktiskt. Flyga hem, vara hos er, åka på bootcamp, flyga tillbaka. Bara det är en trigger för honom. Plus att vi har sagt det, fan vad tomt det hade varit utan Uffe. Gud, vad vi hade saknat honom. Vad skulle vi gjort med all tid? Det är som att bli av med en bebis i tid, för han är mer jobbig än vad som är. Ja, faktiskt. Ja, oftast. Ja. Älskling, det här blir ju sjukt. Och se den här filmen sen när vi kommer hem. Den kommer antagligen på söndag och vi sitter här nu och när vi kommer hem så är det minus. Snö och kallt hemma. Ja. Men vi kan titta varje kväll. Ja, kan vi göra. Idag blev det omelett. Med keso. Och så har vi ätit jävligt bra mat. Oops. Vad är det med dig? När ni träffar henne nästa gång. Babe, kolla, jag gråter inte. Ja. Då börjar jag gråta. Det var verkligen, kolla, jag gråter inte. Oh, du har gått över din bedtime, jag behöver lätta dig. Så här är det alltid när man har bott någonstans och flyttar in i bussen igen. Det är katastrof, kaos här. Vi har liksom disk från typ 5 dagar sedan. När vi var strandhängde så lagade jag mat och vi har inget vatten. Vattnet är slut. En disk, det är kaos överallt här. Ingen mat, inget vatten. All packning måste upp. Det är alltid så när man har bott i hus. Men det skönaste någonsin är att allt är rent. Allt är nytvättat, allt är fräscht. Så det är bara packa upp och så är det fan nice ändå. Fylla vatten, handla. Och det var tufft att säga hejdå. Det är alltid det. Det är så hemskt att ta ifrån henne en relation med folk som älskar henne. Så känns det. Eller det är ju det vi gör. Men vi ska faktiskt hem till Sverige i mars och göra en skitspännande grej. Jag tror typ att ni kommer bli lite stolta över oss. Faktiskt. Mm. En jättehäftig grej. Och då kommer vi träffas. Så nu var det inte så katastrofjobbigt som det var i Portugal. Då var det sad. Men nu känns det inte lika tungt. För nu är det bara 2 månader kvar. Tills vi ser dem igen. Okej. Okay. Ska jag springa handla? Mm. Hur är det igen? Ja, lite granna. Blir lite fuktig. Jag är fuktig. Jag vet helt ärligt inte vad det här blir för vlogg, älskling. Det känns som en katastrofkaos. Det är bara lite klippar och där. Ja, men vi får ju ta en video så vi kan klaga. Åh, ett påsar. Jag behöver påsar. Solveigs favoritsnack, avokado. Hon har ätit halva, älskling, själv. Det här är typ vår klämmis. Nu vet man inte hinner laga mat och ska hänga i sig lite mellanmålmat bara mellan när man gör saker. Då får hon äta avokado och hon älskar
avokado. Ja, mamma med. Mormor också. Okej, vatten kvar bara att fylla. Yes, och hundmat. Och hundmat. Mamma fittar på sig. Nu är den där. Här är vi bra. Kolla bara så inte den flyger ut nu när jag sätter igång den. Ja. Oj! Ta det lugnt! Au! Nu! Förlåt, jag var med tollan! Det rinner vatten under bilen nu. Älskling, nu är det viktigt att du är med här när jag stoppar in min så att det flyger ut. Kolla vart det har runnit. Vi har mött upp gängen. Jonas och Julia, Klara, Emilia och Emmy har flygit hit från Teneriffa. Det känns lite skönt nu när mamma och pappa har åkt att Emmy är här. Ja, det blir lite familj igen. Finklädd, vi ska klä på oss och promenera in till stan när man dricker förväg. Det är som en baby, vi ska ha fram vagn och blöjor och tänkte lämna dogsen med Cam. Så möter de i stan istället så slipper alla vänta på oss. Det är ett moment du hatar när folk väntar på en. Ja. Vi blir stressad. Så stressad av det. Ja. Är det premiär för Julias tröja? Ja, vi fick den här i julklapp av Julia. Hon har stickat den till Solveig. Så jäkla söt. Oj, vad fin hon är. I Cotillo. Ett av våra ursin här. Oj, sitter de här. Kolla här. Jag älskar den här staden. Det är så läskigt ifall hon hoppar ur det här. Hon är fast. Alltså. Oj, oj, oj. Man ska inte ta upp sådana handtaget, jag ska inte ta upp det. Nej, nej, nej. Kolla vem som inviger. Till tröja. Vad sa du? Åh, vad fint. Hur söt. Jag har inte gjort det här. Ja, sitta här så många gånger. Kolla den här ljum. Vilken jävla sunset och vilken pizza. Vad heter det? Pizza? Nej, jag tyckte den var jättemysig. Jag såg den här ifrån med färgerna. Med ryggen åt. Vad heter det? Inte pizza utan pinsa. Vi åt pinsa. Svingott. Och jag vet inte allt hur den videon har blivit. Den har blivit så utspridd tror jag. Vi har haft så jävla mysigt. Jag är så tacksam över att ha haft dem här i en vecka. Sol vi också. Tack så jättemycket för att ni har hängt med oss den här videon. Ni får jättegärna ge den en thumbs up, prenumerera på kanalen, så ses vi på söndag igen.